Hon bodde uppe på andra våningen i ett trevåningshus. Ingen visste nånting om henne, men hon såg väldigt snäll ut. Hon brukar smyga iväg på morgonen strax före sju. Och hon måste ha haft ett jobb, för hon kom hem när ett sånt är slut. Men hon var aldrig ute och handlade, aldrig ute på stan. Och drog inte upp persiennerna, de var nere varje dag. Men bakom dem, där lampan lyste. Hallå, här är jag. En liten människa som visst inte lyckas så bra. Hallå, verkar inte ha några vänner. Det kom aldrig någon och ringde på. Jo visst kom det en och annan försäljare, men hon brukar inte öppna då. Hon fick besöket av sin gamla mamma 2 gånger per år. De måste bott rätt långt ifrån varandra. Det var inte oftare än så. Men ibland så lärde hon grannarna, så de trodde hon hade åkt bort. Fast hon var ju inte någon annanstans. Hon satt där i sin trygga borg när mörkret kom och ingen hörde. Hallå, här är jag. En liten människa som visst inte lyckas så bra. Samma. Höst och vinter och vår. Men när sommaren kom och folk var på semester, vad gjorde hon då? Jo, ibland så lurade hon grannarna, så de trodde hon också åkt bort till Spanien eller Portugal. De hade ju aldrig full koll. Men när mörkret kom, hallå, här är jag. En liten människa som visst inte lyckas så bra. Visste nånting om